Northvolt has officially filed for bankruptcy in the US. Batterijätten Northvolt har gjort konkurs med miljarder i skulder. Och nu tvistar alla om vad som gått fel. Varför gick det så långt innan någon slog larm? Det har blivit som en dogm. Hur ser egentligen stödet för de gröna satsningarna ut? Det här är just nu det mest framtidsinriktade fossilprojektet i hela världen. Och vad händer med en marknad som sätter politisk styrning framför fri konkurrens? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om Northvolts gröna dunster. Jag har inga storskaliga kreditgarantier och min fristående filmproduktion är därför helt beroende av ditt frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan bromsa Europas självförvållande avindustrialisering. För idag talar jag om byråkrati, bidrag och batterier. Häng med! Det började som en skakning på nedre däck. Med dessa ödesmättade ord inleds vispoeten Mikael Wiehes vemodiga ballad Andra klasspassagerarens sista sång. Sången sammanflätar kritik av ingenjörsmässigt högmod med klassperspektiv, där vanliga människor ytterst blev offren för en alltför snabb och en alltför vårdslös lansering av ny teknologi i form av den katastrofdrabbade jättesatsningen Titanic. På liknande sätt har den gröna batterijätten Northvolts konkurs för många kommit som en kalldusch. Och ikväll så kom också beskedet att Northvolt ansöker om rekonstruktion i USA. Det här är enligt ett pressmeddelande. Hur står det till för Northvolt just nu? Ja, men företaget Northvolt är hotat till sin existens. Northvolt has officially filed for bankruptcy in the US. Northvolts financial collapse. Northvolt stänger en del av fabriken i Skellefteå. Risken finns ju att det blir en konkurs. När Northvolt går i konkurs. Plötsligt går globala investmentorganisationer från miljardinvesteringar till att skriva ner sina satsningar i Northvolt till noll. Flera sådana här investerare faktiskt har gjort bedömningen att pengarna, alltså att investeringarna är nästan värdelösa. Flera ägare skriver nu ner värdet på sina aktieinnehav i Northvolt, bland annat storägaren Volkswagen. Att Volkswagen har gjort en citat betydande nedskrivning av värdet på aktieinnehavet. Den amerikanska investmentbanken Goldman Sachs skriver av nästan $900 miljoner, motsvarande 9,9 miljarder kronor. Enligt ett brev till investerare som Financial Times tagit del av kommer Goldman Sachs skriva ner värde på investeringen i Northvolt till noll vid årets slut. Samtidigt brottas bolaget med astronomiska skulder som man inte längre kan betala, och europeiska skattebetalare befaras nu förlora miljarder i satsade offentliga medel. Och där är det alltså långivare, det är 56 miljarder kronor och det är ju fruktansvärt stora belopp. Men sen är det ju leverantörer då, 2,5 miljarder, och där är det är obetalda räkningar helt enkelt. Hur hamnade vi egentligen här? Med globala jättenedskrivningar, en enorm skattesmäll och praktiskt taget ingen lönsamhet. Trots att många, mig själv inkluderad, under flera års tid har larmat om de gröna högriskprojektens orimlighet. Svaret på denna fråga är, precis som för Titanic, att högmod, hastverk och önsketänkande tillsammans har orsakat en helt förutsägbar katastrof. De etablerade medierna bär ett stort ansvar för att Northvolt och de andra gröna högrisksatsningarna kunnat fortsätta så länge utan egentlig kritisk granskning.
vilket beror på att man konsekvent och tämligen osakligt hyllat exakt allt som har med den gröna omställningen att göra. Sedan 2017 har man jublat och hyllat Sveriges gröna mecka. Satsningen har beskrivits som industrihistoria, en stor dag för Sverige och det viktigaste som hänt. Stämningen har beskrivits som euforisk och sägs ha skapat framtidstro i hela Norrland. Samtidigt har kulten kring bolagets före detta VD och grundare Peter Karlsson också odlats. Tesla sades ge honom helt rätt. DN Kultur beskrev honom som batterimessias och Sveriges Televisions Nyheter som Sveriges svar på Elon Musk, mannen som lyckats med Northvolt. Parallellt med allt detta ägnade Sveriges Television så sent som för 1 år sedan timtal av sin bästa sändningstid åt hyllningsdokumentären Den gröna kapplöpningen, där satsningarnas fåtaliga kritiker oemotsagt hånades som okunniga bakåtsträvare. Vi är på en biograf i Stockholm och vi har precis sett premiären av Den gröna kapplöpningen som man kan se på SVT Play. Alltså det är ju fantastiska ledare ni är, tänker jag. Du också? Ja, det tycker jag är det mest imponerande. Och se vilka hjärtan som bultar. Det är ganska mycket tyckande i de här frågorna som vi också går bort oss på och som inte kommer fram från de här olika professorerna från olika folkhögskolor. Det är väldigt många som lutar sig tillbaka på läktaren och tycker väldigt mycket. Och är det så att kunskapsnivån inte är så hög så kanske man tycker ännu mer. Men problemet är ju vad är alternativet? Sammantaget har denna ensidiga bombmatta av hyllningar till de gröna högriskprojekten gjort det politiskt, ekonomiskt och socialt mycket svårt för kritiker att göra sig hörda utan att framställas som klimatförnekande bakåtsträvare. Så att vi människor är så tröga i skallen. Vi är fruktansvärt defensiva i hjärnan. Och det förhindrar ju vår förändringskraft när vi har en sån negativ tro på framtiden. På liknande sätt har även den akademiska världen i stort sett unisont hyllat de gröna högriskprojekten. Och så sent som 2022 tilldelades Peter Karlsson Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins guldmedalj under rubriken “Visionären som vågade satsa”. Samtidigt tyder mycket på att forskaren Christian Sandström, som under flera år ifrågasatt de gröna högriskprojekten, har hindrats i sin karriär av akademiker med privata intressen i omställningsföretagen. Våren 2023 gjorde Christian Sandström ett sista försök att bli professor. Skolans dåvarande VD Jerker Modisson pekade på att gruppen under ledning av en viss professor hade satt upp nya och högre kriterier för Sandströms befordran. Nu kan Dagens Industri avslöja att den utpekade professorn vid sidan om sin tjänst på högskolan även sitter i styrelsen för sin partners konsultbolag verksam inom förnybar energi. Partnern är även verksam i ett vindkraftsbolag. Detta har lett till skarpa reaktioner från bland annat den stiftelse som övervakar forskningens frihet i Sverige. Välkommen Erik J. Olsson. Du är professor i teoretisk filosofi vid Lunds universitet och ordförande i stiftelsen Academic Rights Watch, som alltså är en organisation som bevakar den akademiska friheten i Sverige. Du citeras så här i Dagens Industri. Det ser ut som att Christian Sandström har straffats för att han också forskat om gröna bubblor. Hade han inte gjort det så hade han blivit befordrad. Vad tycker du tyder på detta? Jag tycker att det är flera omständigheter som tyder på det. Och en sån då, det är att han blev anställd då med ett visst kontrakt där det stod att han skulle få en befordran till full professor. Han blev anställd som var så kallad associate professor. Va? Så att han skulle bli befordrad till full professor om han uppfyllde då vissa villkor. Och de här åren gick och så blev det helt nya krav som ställdes på Sandström. Och de här nya kraven var mycket strängare än de gamla kraven. Och här ska man komma ihåg då, att under den här tiden så publicerade Christian Sandström då en rad kritiska artiklar mot det han kallar för gröna bubblor. Går man in då och tittar på den här personen som har drivit de här strängare kraven mot Christian Sandström, då är det en person som själv då är involverad i det som
Christian Sandström kritiserar. Nämligen på så sätt att hon då, den kvinna, är delägare i ett företag inom den här branschen. De håller på med grön energi och hennes partner då, eller make är själv konsult inom vindkraftsindustrin. Vad anser du att detta säger om den gröna omställningens ställning inom akademin? Det har blivit som en dogm, som någonting man inte får kritisera. Det har blivit som en föreskriven doktrin. Det anses liksom vara det som vi ska arbeta efter i akademin. Jag har själv varit på ett hållbarhetsmöte nyligen som gick då i samma linje, att det här är någonting vi ska förhålla oss till på så sätt att vi ska vara positiva till det. Inte på så sätt att vi kan diskutera det öppet. Och det här är ju inte bra, för att akademin handlar om en öppen diskussion om alla möjliga ämnen. Det är så vi bidrar till samhällsutvecklingen och kan ge korrekta beslutsunderlag till politiken och som sen får fatta besluten. Men om vi inte kan diskutera de här sakerna i akademin på ett förutsättningslöst sätt, då riskerar vi ju att vi underminerar vår egen roll. Nej, det framstår ju för en utomstående som att detta riskerar att skapa en situation där man helt enkelt, det sker en automatisk selektering av vilka människor som blir kvar inom akademin och vilka som väljer att inte vara där, om det är så att man inte låter vissa frågor ställas. Ja, precis så är det. Och tittar du på många ämnen så är det ju extremt likriktat. Och man verkar inte se det som ett värde då att det finns en åsiktspluralism, utan man ser det som ett större värde att alla tycker ungefär likadant. På samma sätt har de gröna högriskprojekten ett närmast unisont politiskt stöd. But we can be the generation that solves the challenge of the climate crisis, and the question is, how do we do that? Norra Sverige är avgörande inte bara för hela Sveriges omställning utan också för hela den Europeiska unionens omställning. Det här är just nu det mest framtidsinriktade fossilprojektet i hela världen. Det här är på riktigt alltså. Shit! Anledningen till detta blocköverskridande politiska stöd för just finansmannen Harald Micks högrisksatsningar är att hans representanter har bitit sig fast djupt inne i både borgerligheten och socialdemokratin med hjälp av strategiskt utvalda aktieägare. Alltså om vi ser på den våg av investeringar som sköljer över Sverige nu med batterifabriker i norr men också i Västsverige. Det är helt fantastiskt. Det hade inte sett ut så här om inte Miljöpartiet hade funnits i Sveriges riksdag och i Sveriges regering och drivit på. Hela världen ska göra klimatomställningen och de länderna som går längst fram, de kommer också att skörda frukterna. Vi späker oss inte. Vi kommer att bada i guld när vi gör den här klimatomställningen. Jag reagerade med lättnad att man nu har hittat en lösning för att kunna gå in i rekonstruktion. För det innebär att det finns ett ljus i tunneln för att Northvolt-projektet ska kunna lyckas och bli så framgångsrikt som vi behöver att det blir. Både för Sveriges, Europas och faktiskt för hela västvärlden. På vänstersidan har den före detta näringsministern Anders Sundström ogenerat förankrat projektet hos Norrlands socialdemokratiska kommunpolitiker och dessutom förhandlat fram enorma kreditgarantier genom sin partikollega Thomas Östros, som numera är viceordförande för Europeiska investeringsbanken. Denna tveksamma ordning speglas även av organisationen Svenskt Näringsliv, som inte alls företräder det svenska näringslivet utan istället bedriver lobbyarbete för utvalda branschintressen. Ett konkret exempel på detta är de omdömeslösa påtryckningsmail som jag själv och flera andra opinionsbildare fått skickade till sig från Stiftelsen för fritt näringslivs ordförande Anders Kempe i samband med att Northvolt ifrågasatts. Till detta ska läggas att Kempe alltså själv är delägare i både Northvolt och i Stegra och att hans PR-bolag Bellburn sköter kommunikationen för såväl Micks högriskprojekt som för Svenskt Näringsliv. Föga överraskande driver Svenskt Näringsliv nu allt mer urskillningslöst på för fortsatt frikostiga gröna satsningar istället för att försvara den fria marknadsekonomin. Medier, akademiker, politiker och ekonomiska egenintressen driver alltså gemensamt på för att skapa en atmosfär där den gröna omställningen inte kan ifrågasättas. Medan de som tar för sig
av den gröna penningrullingen beskriver situationen som ett Klondike 2.0. Företag har ju förstått att arbeta för ett bättre klimat, det är också en affärsidé. Så att alla vill ju komma hit för att ta del av det. Det är som Klondike 2.0. Frågan är bara vem som kommer att stå med notan när den gröna guldruschen väl kraschar. Ja, det är ju lätt att vara efterklok. I norra Sverige håller 3 gröna megaprojekt på att etablera sig. Northvolt, H2 Green Steel och Hybrid. Det här är den största industrisatsningen i Sveriges historia. Det ser även ut att bli den sämsta industrisatsningen i svensk historia, för satsningen på Hybrid pausades nyligen i tysthet. H2 Green Steel har bytt namn till Stegra i ett försök att bredda sina intäktsmöjligheter, och Northvolt står som bekant på ruinens brant. Samtliga av dessa satsningar har endast kunnat säljas in på grund av att man piskat upp en stämning av existentiell kris som upplevts så akut att man varken velat eller kunnat genomföra normala utvärderingar av satsningarnas rimlighet. Det här är ju en existentiell kris egentligen för mänskligheten. Det är ganska begränsat med tid. Industrin agerar inte tillräckligt snabbt. Det är en kapplöpning mot klockan. Vill att det här ska ske mycket fortfarande än vad den befintliga industrin kan leverera. Det är att det är bråttom. Vi har kanske 10 år på oss. Det måste vara möjligt. Även gröna projekt är dock ytterst underställda den fysiska verklighetens begränsningar, oavsett hur stark tron och viljan till omställning än må vara. Och det ska ju sägas att det var ju många som trodde att den gröna omställningen skulle gå väldigt, väldigt fort. Men det är svårt, komplicerat och farligt att tillverka litiumbatterier, så att det här har de ju då gravt underskattat från början och inte riktigt tagit till sig, tror jag, eller förstått vidden av efterhand heller. Vi missbedömde komplexiteten i att sätta upp en sån här stor fabrik. Men det här måste ju du ha vetat, att det var väldigt svårt. Storskaligheten uppe i Skellefteå, att sätta upp den fabriken, det har tagit längre tid än vad vi trodde. Denna uppjagade gröna vårdslöshet kan nu även räknas i människoliv. Det som vi har sett när det gäller olyckor nog är en delvis konsekvens av just den här snabbheten, att det skulle gå så fort. Under året har 4 anställda på Northvolts batterifabrik i Skellefteå dött. I januari dog den 33-årige lokalvårdaren Mahari Bakari. En månad senare en 19-årig anställd vid Northvolt och den 6 juni 59-årige Per Håkan Söderslöm. Alla 3 avled oförklarligt i sina hem. I juli dog ytterligare en Northvolt-anställd. Som om detta inte vore nog tyder nu allt på att Sveriges och Europas medborgare kommer att förlora miljardbelopp som satsats i Northvolt. Batteriproducenten Northvolt får in 23 miljarder kronor i nytt kapital. De ledande investerarna i nyemissionen och helt nya delägare i Northvolt är de svenska AP-fonderna. För oss svenskar så handlar det ju till exempel då om pensionspengar. Det är flera pensionsfonder, pensionsförvaltare som har satsat pengar. Och de som är då ägare och har gått in och investerat så, de pengarna är ju verkligen i fara. En av de svenska pensionsförvaltarna anser att 90-95% av värdet nog kan vara borta. Utöver detta har Northvolt även fått nära 500 miljarder skattekronor via den socialdemokratiska satsningen Industriklivet. Riksgälden har gett gröna kreditgarantier på drygt 16 miljarder kronor. Svensk exportkredit har utverkat kredit på drygt 55 miljarder kronor och Europeiska investeringsbanken har gett kreditgarantier på minst 11 miljarder kronor. Parallellt med denna kapitalrullning har affärstidningen Dagens Industris ledarsida återkommande hamrat hem budskapet att denna typ av kommandoekonomisk finansiering av gröna högriskprojekt inte bara är önskvärd, utan att Northvolt är
ett svenskt intresse som måste ses som en existentiell investering. Ytterst reproducerar Dagens Industris ledare även det oförklarade men klatschiga påståendet att Northvolts statsbidrag minsann är mindre än 1% av bolagets totala kapital. Vilket är en talepunkt som Northvolts kommunikationsteam lanserade på Stockholms Handelskammares påkostade sommarevent Unleashed, där den gröna riskkapitalisten Harald Mix stod på samma scen som statsminister Ulf Kristersson. Att Mix genom tricks säkerligen kan räkna sig fram till procentsatser som låter mycket bra ändrar dock inte på det faktum att såväl Sveriges pensionärer som lokala företag och kommuner nu får bära miljardkostnaderna för Northvolts haveri. Vad är det ni inte har fått betalt för? Vi levererar el, elnätsanslutning, fjärrvärme, fiber med mera till Northvolt. Det är den typen av fakturer som ligger för betalning hos Northvolt. Kommunala Skellefteå Kraft har också tidigare satsat 100 miljoner kronor som aktieägare i Northvolt. Pengar som nu är i fara. Förväntade ni det här när ni valde att stötta Northvolt? Nej, men vi ser att vad ska jag säga om det? Som grädde på detta anmärkningsvärda mos anklagade Dagens Industris politiska chefredaktör Frida Wallno nyligen vad hon kallade tvivelaktiga debattörer för att ha etablerat en bedrövlig och falsk bild av Northvolts ekonomi. Denna anmärkningsvärda offentliga anklagelse står i direkt konflikt med Dagens Industris egen granskande redaktion som återkommande har hävdat att minst 88 miljarder kronor av offentliga medel tillförts Northvolt. När Northvolts före detta vd konfronteras med det faktum att bolaget de facto har försökt dölja sin kollapsande ekonomi svarar han kortfattat att han inte har några kommentarer. Och då förklarar ni ju regelmässigt ett skenande skuldberg med fakturasystemet och det är ju vilseledande. Alltså vad har du att säga om det idag? Jag vill inte kommentera om det där svaret specifikt. När vi mejlar till Northvolt och frågar varför ni inte betalar våra skulder, då skyller ni på fakturasystemet och det är ju faktiskt inte sant. Jag vill inte kommentera om vi har vilselett. I nästa andetag kommenterar Peter Karlsson att han personligen har tjänat nära 200 miljoner kronor på att sälja av aktier i bolaget med orden “det var en del av avtalet”. Ditt privata bolag har tjänat åtminstone 172 miljoner på försäljning av Northvolt-aktier. Du landar ju mjukt privatekonomiskt måste man konstatera. När vi finansierade Northvolt så var det en del av det avtalet med de finansiärerna att jag fick sälja 5% av mina aktier och det gjorde jag 2019 och 2021. Jag överlåter det således till dig som tittar att själv avgöra vilka som faktiskt är de mest tvivelaktiga debattörerna när det gäller de gröna högrisksatsningarna. Är det den lilla klick personer som ifrågasatt de gröna projektens rimlighet? Eller är det de som ensidigt har hyllat Northvolt, som har fryst ut sina kritiker, som har skickat påtryckningsmail till journalister och som ihärdigt kräver att de statliga bidragskranarna till varje pris måste förbli öppna? Samtliga av Harald Mix gröna bolag bygger på samma affärsidé. Nämligen att EUs utsläppsrättigheter inom ett par år kommer att bli så dyra att bolag som erbjuder icke-fossila alternativ kommer att bli extremt värdefulla. Utöver detta är det av säkerhetspolitiska skäl angeläget att Europa bygger upp ett nytt energiförsörjningssystem som inte är beroende av Kina. Det är dessutom önskvärt att hållbarhetsarbetet leds av den mest innovativa delen av den privata sektorn. På detta sätt har projekten sålts in och saltats med budskapet att dessa mål kan nås på rekordtid. Problemet är bara
att inga av dessa målsättningar kan uppnås med de metoder och med de tidsramar som Europas politiker just nu kräver. För det första så saknar Europa den planerbara baskraft som krävs för att kunna elektrifiera industri, fordonsflotta och hushåll. Tvärtom har Tyskland helt nyligen lagt ner all sin fullt fungerande kärnkraft. Frankrike har ställt av flera av sina åldrade reaktorer och även Sveriges senaste vänsterregering såg till att tvinga fram nedstängningen av 4 fullt fungerande reaktorer. Föreställningen att Europas elektrifiering ska kunna genomföras med havsbaserad vindkraft, vätgaslager och batteriteknik är som bäst science fiction och som värst opportunistiska politiska lögner. När energibristen och utsläppstarifferna driver upp kostnaderna på allt från mat till uppvärmning och transporter kommer människor nämligen utan undantag att rösta bort de politiker som har orsakat denna europeiska kris. Detta innebär att klimatmålen i deras nuvarande form är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att genomföra. Som konsekvens kommer inte heller de gröna satsningarna att kunna se den värdeutveckling som man räknar med. För det andra är Northvolt redan djupt beroende av kinesisk teknologi. Man importerar kinesiska insatsvaror för sin batteriproduktion och har haft minst 454 personer med kopplingar till den kinesiska regimen i sina lokaler. Utöver detta har Northvolt enligt uppgift även förhandlat med kinesiska aktörer om investeringar i bolaget. För det tredje har Europas gröna kommandoekonomi ingenting alls att göra med innovativt entreprenörskap. Tvärtom innebär Europas nya kommandoekonomiska modell att klimatpolitiska beslut tvingar fram storskaliga förändringar i samhällsekonomin, vilka sedan ska kompenseras med enorma kreditgarantier och stöd till satsningar som uppfyller politiskt godkända omställningskriterier. Denna modell leder oundvikligen till en allt större felallokering av kapital, vilket redan speglas i form av Europas fallande internationella konkurrenskraft. När ett bolag havererar på en normal konkurrensutsatt marknad är det inget strukturellt samhällsproblem. Några människor förlorar sina pengar, men konkurrenter snappar mycket snabbt upp både kompetens och fasta tillgångar och omsätter dessa i mer produktiva former. När staten leker riskkapitalist snedvrids däremot hela ekonomin och vid en konkurs riskerar omfattningen därför att bli så stor att politiker snabbt finner sig kallade att gå in som ägare i de drabbade bolagen. På detta sätt skapas vare sig välstånd eller långsiktig hållbarhet. Om Europa verkligen menar allvar med att vara en liberal demokratisk motkraft till kinesisk totalitarianism måste man istället visa att vår egen öppna samhällsmodell faktiskt levererar bättre resultat i form av innovationsbenägenhet och produktivitet. Inte halvhjärtat försöka apa efter den kinesiska planekonomin. Den som vill accelerera hållbarhetsarbetet i Europa bör därför avreglera och skattebefria gröna satsningar i högre grad än att ösa skattemiljarder över utvalda företag med goda politiska relationer. Ytterst är det faktiskt helt obegripligt vad medier, akademiker, politiker och lobbyorganisationer tror sig kunna vinna på att försöka lura i medborgarna att den gröna fantasiekonomin är verklig, att den fungerar och att den på något sätt på rekordtid skulle kunna förverkliga de enorma klimatvisioner som Ursula von der Leyen kallar Europe's Man on the Moon moment. I synnerhet eftersom upprätthållandet av dessa gröna illusioner ytterst sker på bekostnad av det verkliga hållbarhetsarbete som kan inledas först när Europa slutar att pumpa in skattemiljarder i ideologiska luftslott som koldioxidkontrakt, industripolitiska högriskprojekt i Norrland och fantasin om att det hela ska drivas av propellrar till sjöss. För som Titanics tragedi lär oss spelar ingenjörernas behjärtansvärda föresatser
ingen roll alls när hela projektet väl går under i havet. Vi går till botten där vi står, men flaggan den går i topp. Som avslutning lämnar jag er därför med en sammanfattning av hur den gröna kommandoekonomins förmånstagare förklarar sina misslyckanden för medborgarna. Borde ni inte ha flaggat mycket tidigare för att ni hade problem? Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att Europas gröna kommandoekonomi är en destruktiv återvändsgränd. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.